Oh my fucking god. The fucking sista avsnittet. Herregud, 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 herregud. Tror ni att vi klarar det? Tror ni att vi kan do this shit? I sincerely hope so. Okej, han är en stor bög. Han är stor gay faggot och han har någon sköld på sig. Det var mitt... Holy shit! Hur ska man hinna reagera på det här? Fuck you, jag har en spegel. Herregud! Indiana Jones! Oh my god, Indiana Jones! Nej, han blev röjd av stenar. Åh nej, Indiana! Jag har spelat Jimmy Tumor. What am I supposed to do? Oh shit! Oh my god, Ardy! Du är dope, Ardy. Okej, det där har man fucking ingen förvarning för. Jag tryckte upp bilen! Okej, han är gay, han är lite gay-grejer. Han är lite ännu mer gay-grejer. Make it rain, faggot. Ah, jag klarar mig precis. Holy shit! Någonting säger mig att den bossen inte lätt. How do I... Fuck de där blixtarna, allvarligt. Följer med ett mönster, det är ingen förvarning alls. Make it rain, bitch. Förutom det här lilla att vi ska spara nu. Okej, okay. Så han bara, jag kan ta det blixtra. Man typ, han satt och brydde sig mot en jävla om dig, ditt äckel. Call down the thunder upon me, my fucker. Just det, hora som skulle gå. Fiery. Kom da! Ardy Lightfoot är ihop med. Han får blixtra. Nej, Dille, jag hoppade av det. Okej, han är mad. Han är mad, bro. Jag tror vi tar honom efter det här. Oh my god, vi kommer precis klara att sitta på oss. Make it rain då, Fury. Fuck you. Han är blå. Hallå, han tog bort min grej. Hallå då. Nu är det inte kul längre. Säg vad skiten. What the fuck is that? Hallå, hur ska jag skada honom? Nej, det skulle man definitivt inte. Fan. Testa det igen. Men vad fan. Nu är det fan inte kul längre. Tror jag vågar röra dem där, eller? Är det bara en survival phase, maybe, så att Indiana Jones kan komma tillbaka? Vad gör han? Gud, så weird. Jag vill bara ta tag i kloten och kasta dem på honom. Fan, äckligt. Fuck, det är någonting med den där kloten så här. Alltså, det går inte att skada honom. Fuck, jag hatar bossbäsen om jag inte vet vad man ska göra. En sak vore svårt. Och en sak vore omöjligt. Men fuck, när man inte vet vad man ska göra, vad fan? Jag är död. Hur? Då är det GG. Fuck, dina jävla klot kan gå och ta sig någonstans. Fuck! Du måste typ trycka igen i luften bara för att det duger inte att han redan gör sin svanskare. Du måste typ... Det här spelet ger mig en tumör. Det här är fan inte kul längre. Nu är det fucking bloody serious. Men sluta vara äcklig, gör någonting roligt. Fucking dö. Nej, det är inte värt det. Det är inte värt det. Jag ska avsluta det här spelet. Jag ska avinstallera det. Jag ska ta bort rommen ifrån min dator. Fuck. You. Dö! Försvinn ur min åsyn! Det här går inte. Jag förstår inte hur man ska göra. Jag förstår inte. Ja, nu är han äcklig. Ja, han kommer ner hit. Herregud, the fucking final part. Ja. Vill man dö? Låt det ta slut! Vill inte spela mera! Den här snubben! Sug! Thank you.
to be continued. Oh shit.